Hej och välkomna till Coastlan. Evenemanget som är en blandning av ett LAN-party, en streamingfestival och en talkshow. Och för talkshow-delen så är jag din värd. Mitt namn är Simon Karlsson. Välkommen med. Coastlan arrangeras av Finlandssvenska ungdomsförbund tillsammans med bland annat Praktikum, Pagas Gaming Community, Malax IT-förening, Arkada, Martana och så vidare. När någonting ska ordnas i Svensk Finland, då ska alla vara med. Det här evenemanget har i princip börjat för 7 timmar sedan. Då startade en massa olika turneringar i Coastlands LAN-party. Det spelas i bland annat League of Legends, Minecraft och Tarkov. Och här bakom mig så ska man se streamen från Counter-Strike-turneringen som pågår för tillfället. Och efter den här talkshow-delen klockan 21.00 då kör kvällens höjdpunkt igång, nämligen Counter-Strike-finalen. Och det är 1000 euro som står på spel i den finalen. Så det vill ni inte missa. I de andra spelen så har vi också olika pris som man kan vinna. Vi har lite musmattor, vi har dator, spelmusar, headsets, t-shirts, allt möjligt. Gå inne på coastlan.fi och ta och kolla in lite spelregler och vad vi har på kommande idag. Bland annat under de 2 följande timmar ska vi ta ett riktigt djupdyk i den finlandssvenska e-sportscenen. Vi kommer ha som gäster bland annat tvättäkta gamers och också akademiker som har forskat i spel och spelkulturen. Så välkommen med! Det är bland annat gänget från Pargas Gaming Community som håller i Coastlands spelturneringar. Och det är också de som streamar den stora Counter-Strike-turneringen som håller på just nu. Och nu har jag vice ordförande och en av de drivande krafterna vid Pargas Gaming Community med mig i sändningen om tekniken fungerar. Jag säger hej till John Mokeponi Kronberg. Tjena, tjena. Jag hoppas ni hör mig där också på er sida. Absolut, jag hör dig i alla fall väldigt bra. Hur är läget? Det är bra. Som du sa, 7 timmar sen börjar vi. Och sen dess så har vi sänt live härifrån Bergvalla i Pargas. Så man börjar ju vara lite trött. I alla fall när det tyvärr brukar bli så att när vi har de här långa streamingdagarna. Så, och vi har tyvärr inga någon catering firma här, så vi står själva för vad vi får i oss i form av mat och dryck, så det blir ganska mycket gifflar och kaffe, så man känner av det, ska vi säga, i alla fall när man blir lite till åren redan, så det är inga, man har inga den där LAN-konditionen så jättebra bra mera, så man blir lite trött, men man brukar oftast sen få upp energin igen när det blir finaldags och så vidare. Brukar sådana här turneringar vara så här långa? Är det här bara en vanlig längd på en sån här turnering? Är det en vanlig dag för någon som caster? Ja, vi brukar nog för det mesta. Alltså, vi har tidigare ordnat ligor som har liksom skett online, gruppspelen och sånt här. Och sen så har vi haft finalerna som fysiska evenemang. Och då brukar det också bli sådana här långa dagar att vi börjar på förmiddagen och slutar ibland på små timmarna, till och med beroende på hur matcherna går, att Counter-Strike som är spelet som är vårt huvudevenemang oftast, så man kan aldrig riktigt säga hur långa matcherna blir, och just i finalen när man spelar så kallade bäst av 3 eller bäst av 5 format där man ska vinna ett visst antal kartor, så det kan faktiskt variera från 1,5 timme till uppemot 4-5 timmar en sån sista liksom final bara, så det kan variera, men oftast så blir det nog fulla dagar när vi har våra streams. Och den här finalen ikväll där som sagt 1000 euro står på spel, den kör igång klockan 21. Är spelarna taggade? Ja, det är svårt att säga för att formatet som vi spelar så det blir på ett sätt lite tokigt att de som är redan klara för final har varit det redan sen klockan 5.
13 om jag inte helt ljuger. Så de har liksom, vi har sån här upper och lower bracket system. Så ena laget klarar sig utan att förlora en enda match. Så då kommer man, då når man grand finals snabbt. Och så måste man vänta i princip då en halv dag för att få sin motståndare till grand finals. Medan det andra laget möjligtvis har spelat non-stop sen klockan 12. Och får veta att de är grand final först här i den här matchen som börjar nu klockan 19. Så det är lite frågan om att är det bättre att vara fullt uppvärmd, att man har spelat hela dagen, eller har man blivit för trött under det? Eller är det liksom värre att ha väntat så här många timmar och kanske blivit lite kall i handlederna och fingrarna? Så taggade man ju alltid förstås, men hur bra tickisar man är, så det är nog svårt att säga. Du fungerar som caster under den här turneringen. Vad innebär det? Caster är egentligen det som ska kallas antingen då selostaja, kommentator eller expertkommentator i traditionell sport. Men det kanske är lite mera. Vi är studiovärdar till lika som vi är kommentatorer inne i spelet. Till lika som vi är, jag vet inte, har lite våra egna memes på gång ibland och sånt här, så det är väldigt, det är sånt här avslappnat, och vi har alltid haft en väldigt avslappnad stream, så det är ju egentligen att man är en form av underhållare till lika som man lite försöker, om det skulle finnas tittare som inte har sitt på e-sport förut, så försöker man hålla ibland en lite sån nivå, medan sen så måste man också cater till sina, till sådana som har varit med en längre tid och följt med, så man måste lika vara liksom på den nivån, så det är en underhållnings-alltiallo kanske närmast, men funktionen är ju nog att folk ska kunna följa med turneringen utan att bara liksom titta på själva liksom vad det händer i matchen. Du är aktiv i Pargas gaming community, och ni är främst aktiva i Åboland. Så hur ser e-sportscenen ut där? Kanske så som med mycket annat i svensk Finland, så är den liksom underligt bra. Att med tanke på hur få vi är, så nu i den här dagens turnering som visserligen är hela svensk Finland, men vi hade inga problem att få ihop 16 lag. Vi hade till och med några som knackade liksom och var på kö, att om det skulle bli bortfall. Och 16 lag, man måste vara minst 5 spelare och kan ha ännu 2 bytespelare och en tränare, så mellan 5 och 8 personer per lag, så vi engagerar i spelare i dag mellan 80 och 100 spelare, och sen så har vi haft konstant liksom runt 100 tittare på streamen, så det där, man kan inte säga annat än att det är ganska bra siffror ändå, men så där e-sportsmässigt så är det också helt bra. Vi har liksom några, eller vi har egentligen 2 kanske man kan säga seriösa organisationer som är och tävlar på finska när vi pratar om CSGO, som tävlar på finska. Inte nu riktigt på toppen, men i alla fall att de är seriösa organisationer som försöker i alla fall vara med och kravla upp till kanske den där topp 10 i Finland. Så riktigt, riktigt bra. Nu, såklart. Och vi känner med PGC också att vi skulle kanske ha kunnat gjort lite mer nu under coronatiden, men det har varit lite svårt. Men nu när vi fick det här evenemanget i stånd och vi hade tidigare, eller i höstas eller i december var det, så hade vi ett motsvarande evenemang som då hette West Coast Online. Och det engagerar också en massa folk, och det är tydligt att det finns intresse, och vi kanske borde vara lite mer aktiva själva också. Men det mår bra, skulle kunna säkert må bättre om vi skulle satsa lite mer. Hur är det, känns det som att du lite skulle vilja vara med och spela när du följer med den här turneringen? Eller är du nöjd med att bara vara caster? Jag är nöjd med att vara caster, men, och jag vet också för hur bra nivå det är på spelet, att man klarar sig inga helt enkelt. Men såklart det är lite kliar i fingrarna, och vi har, som senast när vi hade West Coast Online, så hade vi också en showmatch i samband med det, att det var liksom vi i Pargas Gaming Community som spelade mot vår systerförening Malax IT-förening. Så nu är det ju alltid roligt, och det streamades också, så man fick vara liksom på andra sidan kameran. Att nu är det alltid jätteroligt och det är kul att spela. Men jag är nog nöjd med att vara caster också. Vi har en bra publik på Twitch. Det är mycket aktivitet från tittarna också. Vi har vår egen liksom community, så det är nog väldigt givande. Tusen tack, John. Jag ska låta dig fara tillbaka och
och lycka till med turneringen. Tack och lycka till där också. Tack så mycket. Ja, den stora finalen den börjar alltså klockan 21, men ni kan redan följa med den här turneringen om ni så vill. Här så ska vi be in vår nästa gäst. Han är lärare i spelproduktion vid Yrkesinstitutet Praktikum. Välkommen hit, Jens Brännback. Hej Jens. Hej. Du är alltså lärare i spelproduktion. Kan du berätta lite om din bakgrund just när det gäller gaming och e-sport? Ja, min gamingkarriär har börjat väl 1984 när jag var 4 år gammal med Commodore 64-spel. Och så hade ju löpt via PC och konsol till denna dag när man kan spela med nästan vilken apparat som helst. Ja, hur tycker du att hur mår e-sporten i svensk Finland idag? Jag tycker att den mår exceptionellt väl om man tänker hur engagerade människor det finns i Pargas och i Malax annars också i svensk Finland och oerhört kunniga och det finns bra lag och sen tycker jag om den här andan som finns ändå att det finns en sån där äkta vi-anda och man beter sig väl i chattar och så här som inte alls är så naturligt alltid i e-sportsevenemang. Så det tycker jag är en liksom extra positiv sida i Finlands svenska e-sport. Det där, hur ser dina lektioner ut? Vad gör du när du lär ut? Får folk spela på dina lektioner och så vidare? Då, det är nu inte så enkelt att delvis så har man ju träningar som man gör på hemma under liksom utanför skoltid. Men mycket har det ju också att göra med de här externa delarna som inte hör till det där själva spelande. Att hur man minskar på den där stressnivån inne i spelet, hur man har livshantering och till exempel att man sköter om sovande, att man äter rätt och man dricker inte energidrycker och så vidare som inverkar negativt på spelet. Och sen har vi ju helt liksom träningspass nu, men då är det fokuserat. Och man kan inte säga att det är liksom att man spelar, utan man tränar då helt enkelt. Men det är säkert ändå ganska populärt att vara där. Vad tycker de här dina elever, vad tycker de om att spela? Vad är de hetaste spelen just nu? Nu hade här under årens lopp så hade ju alltid varit Counter-Strike som är det största, men nu spelar människor andra spel också, League of Legends och Fortnite och så vidare, men dominant är det nog alltid Counter-Strike och därför jag har haft en Counter-Strike-turnering också årligen i praktikum för andra stadier och den har också varit populär bland finlandssvenska studerande på andra stadier. Vad tycker du själv om att spela? Ja, det växlar ju ganska mycket att jag är nu så pass i åldern att mina reflexer och hand-öga-koordination hänger inte med de här unga killarna. Så det blir nog mera så här strategispel då som jag liksom hänger med bättre i. Du har också varit involverad i ett stort samnordiskt projekt som heter Student Wellbeing Through E-sport. Vad handlar det här projektet om? Vi startade ett samarbete då med Arna vidaregående skola i Bergen i Norge och Teknikum som är i Växjö i Sverige. Och vi försökte nu då jämföra olika metoder och liksom tillvägagångssätt för det fanns ju inga grunder för när alla skolor i olika länder har börjat. Vi ville jämföra och benchmarka lite liksom vad som fungerar. Och det visade sig att vi hade använt delvis samma metoder och delvis olika metoder och så har vi ju liksom träffats fysiskt då när det ännu gick och nu online och så hade vi studerandebesök. Och ett av de där intressanta sakerna var ju det att det visade sig att den här organiserade verksamheten innanför spelande haft jättepositiva inverkan på alla deltagare i alla länder. Och det har varit mycket förbättrad liksom livshantering och förbättring i de där själva spelresultaten. Och helt sånt här att studierna också går bättre, att man har mera närvaro och så vidare genom den där positiva spelkontexten. Vad menas med en så här organiserat spel? Hur bygger man upp en sån liksom organiserad spelhobby? Det kräver en ovuxen närvaro, det måste man ju komma ihåg. Och det är ju det
som inte har funnits liksom organisationer på det sättet. Att det är fast vid ungdomsväsende och kyrkor och skolor och sådana enstaka liksom organisationer som har ordnat det. Och sen finns det ju liksom inte, finns ju organiserad fotbolls utbildning för fotbollstränare och handbollstränare och ishockeydomare och allting sånt, men det finns inte innanför e-sporten. Finland har dock helt en fungerande utbildning inom e-sport nu via Finska e-sportsförbundet. Och det har gjort att det har varit lite svårare att ordna så här organiserad verksamhet. Och det gör ju att man kan fokusera på de där rätta sakerna. För att barn som spelar fotboll, de får en tränare när de är 5, 6, 7 eller 10 år gamla. Medan de som håller på med e-sport så de kanske aldrig har en tränare. Och det här är det desto tidigare. De kommer in i en organiserad verksamhet så desto mer kanske lär de sig att arbeta målmedvetet och disciplinerat för att bli bättre på det. Och då finns det ju liksom, alla vill ju gärna bli bättre på sin egna hobby oberoende vad det är, om det är pianospelande eller fotboll eller Counter-Strike. Det är en bra poäng. Jag har aldrig tänkt på att det skulle behövas tränare inom e-sporten också. Men nu när du säger det så är det ju helt logiskt. Vad krävs av en tränare? Det är klart att det krävs förstående av spelet. Man behöver inte vara den bästa spelaren, inte de bästa fotbollscoacherna heller, de bästa spelarna, utan de bästa coacherna. Sen givetvis behöver man ha en bra människokontakt och kunna liksom utveckla spelarna på många plan. Och det innebär ju också att det är ju så stora pengar i e-sporten, speciellt i Counter-Strike, att de har ju professionella liksom idrottspsykologer, personliga tränare och kostrådgivare och allting. Det liksom, och det finns också likadana krav på att i vissa organisationer så mäter man också sömnen, att det är skick och att man går i tid och sova. För det är ett krav för att man ska vara liksom i toppform och så vidare. Det finns vissa som de tajmar sig till och med när de mäter sina kolhydrater, att de ska vara i toppfokus just vid den där viktigaste matchen. Det är väldigt intressant. Men hör du, Jens, det där, du tycker ju säkert om att spela, gissar jag. Och nu när vi har en gäst som kan också vara fysiskt här på plats och vi har några stycken så här gamla, hederliga arcade-spel här, så tänkte jag att det måste vara lite spel i den här streamen också. Så jag tänkte att får jag utmana dig i lite Street Fighter 2 från 1994? Absolut. Vi kör! Okej. Okay. Är du hur bekant med Street Fighter? Nå, det är 25 år sedan jag spelade, så vi får se hur det går. Okej. Chun-Li känner jag igen. Mest tack vare Nicki Minaj-låten. Okej, okay, men kör med det, så kör jag med Cammy. Chun-Li mot Cammy, vi kör. Har du spelat mycket så här fighting-spel, så här Tekken och Street Fighter och sånt här? Det var nog kanske en grej på 90-talet, ja, men inte lika mycket mer. Att det där. Jag kommer ihåg att jag hade en kompis som hade just Tekken. Jag kommer inte ihåg vilken version. Men han har satt tid på att lära sig olika kombinationer som man gjorde specialattacks med, medan jag gjorde den här taktiken som jag gör nu också, att jag slår så mycket på så många knappar som möjligt och det på en gång. Fungera. Och det verkar fungera. Ja, det är ju traditionellt i de här att man lär sig kombinationer och då blir man lätt liksom överlägsen. Det är bra att jag får en revansch här. Absolut. Vi har... Jag ska pröva kanske jag hittar en annan spelare. Ja. Som här finns jag kan inte byta tydligen. Nej, du var ju så bra. Chun-Li gick bra, ja. Så att det gillar. Okej, okay. Är det så att den som vinner fortsätter med samma karaktär? Fortsätter med samma karaktär, ja. Är du bekanta med de här karaktärerna? Det är liksom så här, de är ju ganska legendariska, vissa av dem. Ja. Balrog låter bra. Oh.
Ja, om vi ser på vilka nu skådespelare så Keanu Reeves är nu en ganska stor Hollywoodstjärna. Precis. Sen Matrix och han var nu en central karaktär i marknadsföring av det här cyberpunk som var kvalitetsmässigt en katastrof. Ja. Och det är liksom gruppklagan mot företaget för att det var dålig kvalitet och så vidare. Och många vill vara med i spelindustrin. Där blir man att fundera så här att var det bra eller dåligt för Keanu Reeves med tanke på hur det har gått? Jag vet inte. Keanu Reeves har generellt så gott rykte så jag vet inte om det spelar så farligt för honom. Men nu är det riktigt. Oj! Där, vi måste ta det här på nytt om ett år. Vi tar det på nytt om ett år, men tack för matchen, tack. Jens. Det där var alltså lite Street Fighter 2 från 1994. Musiken låter som att det är från 1994. Men nu ska vi ta och förflytta oss lite framåt till 2000-talet. Nu ska det bli lite Minecraft. Jag har förflyttat mig hit till Minecraft-hörnan. Här är Oskari, vår Minecraft-ingenjör. Hej på dig! Hej! Under Coastland så ordnas det en Minecraft-tävling. Man kan få in på coastland.fi och kolla in vår Minecraft-server. Och där kan du få in och bygga någonting som har med Svensk-Finland att göra på ett sätt och annat. Du får tolka ganska fritt vad det kan vara. Det kan vara Replottbron, det kan vara jag skulle kanske göra den vackra segelrondellen i Pargas, skarvjakt, vaccinvägrare, allt du hittar på. Coastland.fi, alltså där hittar du reglerna och där hittar du också vad för pris man kan vinna i den här Minecraft-tävlingen. Och Nu ska vi få nu att ta en titt på vad som har hänt. Det har ju pågått under dagen, Oskar, så det har hunnit byggats en del där. Ja, det är ganska mycket och det har gått mycket framåt sen tidigare idag. Jag har tittat på den här som är här heter faktiskt så mycket som Svensk-Finlands sista utpost. Att här är lite broar och så här fyra och en trekoja och sånt och så har vi Replottbron hit och okay. Och så här att här är nog liksom lite allt möjligt på kommande att här är färjor och grejer som har byggts och segelbåtar och det ser bekant ut, det ser lite ut som Nagufärjan det där faktiskt. Och det här har allt det här öppnades alltså den här servern idag. Så det har allt gjorts här nu under dagens lopp. Ja, det har varit uppe sen då 12. Så. Okej. Okay. Så det har byggts sen dess. Det finns också en sån här chattfunktion där. Har det varit så här gemensamma byggen? Där ser vi Botniahallen. Ja. Otroligt bra. Har det varit mycket, mycket prat i servern? Ja, nu har det chattats lite. Det eldades upp här när ni började spela Street Fighter. Och det var många som kände igen Jens. Och det är därifrån och undrar vem ni spelar med. Och så här och så hade pratas mycket här om de här byggena, att de är ju alla ganska, ganska imponerande. Så. Faktiskt, jag är sjukt imponerad. Hej, för sådana som inte har så bra koll på Minecraft, kan du berätta lite vad det går ut på? No, det är ju, först och främst är det ju en massa kreativitet det handlar om. Liksom, att där är det där survival mode som man kan spela då, som man samlar sina egna resurser och egen värld vad det liksom monster och allt möjligt sånt här. Och det där är liksom en story det som man gör och liksom och det är det som jag mest själv tycker om att spela, men så finns det här creative som de här spelarna också nu är i var de då bygger. Det finns två stycken Moominhus redan, väldigt fina. De är väldigt bra, ja. Men att det här creative är just för stora projekt och grejer som då man kan använda sig av alla material i spelet jättelätt och
och vara superkreativ med att bygga IKEA eller eller Runebergs hus och vad, vad annat hit, hit finns för saker. Så. Det är, känns det lite man som en så här avslappnande paus att spela lite Minecraft om man vanligtvis spelar CS och så här där det är väldigt hård konkurrens och tävlan och så får man bara komma hit bara lite bygga tillsammans. Det känns ganska så här wholesome på något vis. Det är jätte, alltså det är jätte wholesome. Det Minecraft har nog varit, varit genom tiderna ett av mina helt favoritspel. Det har varit liksom, jag har också spelat, tyckt om att spela Counter-Strike och skjutspel och an, liksom andra skjutspel och sånt, men kommer jag nog alltid tillbaka till Minecraft för det, då får man liksom släppa fri den kreativiteten och liksom just uttrycka sig genom att bygga en färja eller, eller liksom göra helt vad som helst och man kan göra det som sagt, eller man kan spela single player så att man har en egen värld och man gör dit liksom gräver efter material för att bygga och sådär, eller sen kan man så här som man kan ha en sån här server var man spelar med andra eller sen kan man ha en survival server var man spelar med sina kompisar eller andra människor. Det är liksom nästan oändligt vad man kan göra här. Vad är det största projektet du har gjort? Största byggprojektet du har gjort i Minecraft? No, jag har spelat ganska mycket det där survival mode själv för mig att det där. Så jag har byggt mer så där funktionellt och brutalistiskt arkitektur att det att det som bra, fungerar det finns det bra. Ja, det är det. Och det här har folk också byggt så här att man kan gå in i de här husen, interiörer och så vidare eller är det? Ja, det här är några. Här är kanske sån här lite större projekt som den här Botnia-hallen och sån här som inte har så mycket inne i sig ännu och den där massiva IKEA som tar massa tid att bygga i sig själv. Men till exempel här så har vi helt ett, okay, ett fint interior också var det liksom snyggt dekorerat och hit satt. Lite allt möjligt hit på insidan, man vet inte vad den här personen förbereder sig till. Men, nej, men att, en hel del vapen där, men men det är liksom fint dekorerat med en. Det där skulle kunna vara en rökbastu nästan. Nästan. Alltså, jätteimponerande. Och att folk på så här kort tid har lyckats. Jag har varit spelare okay också. Hej, hej! Wow. Hur är det med många andra spel som vi har pratat om och kommer att prata om idag, så just så här tävlingsinriktade. Finns det något så här tävlande inom Minecraft? Ja, det har blivit en ganska, det har liksom vuxit som en scen sen det började, att jag har spelat Minecraft sen var det kanske 2009 ungefär eller då när det har kommit ut. Och då var det ju bara de här liksom survival och creative och man kunde spela bara för sig själv, men med åren så har det nog kommit mycket mer tävlingselement i det att det finns servers var man kan spela Hunger Games som är precis vad det låter, som att man tävlar för vapen och resurser och liksom, och det finns just, sen finns det helt turneringar också liknande som det här att liksom bygga turneringar och allt möjligt, att det har så pass mycket hade liksom avancerat, så det är ju en community som de som lagar Minecraft har jättemycket lyssnat på, de som spelar vad de vill ha och vad det finns funktioner på de här servers, så det finns nog massor med möjligheter att tävla i allt möjligt olikt, att det är nog en sån där grej som man faktiskt kan göra en annan spelare. Det är fint att man bara stöter på de andra spelarna här. Hur är det om någon ser på den här streamen och tänker att den skulle vilja hoppa med och börja bygga någonting, kanske vara med i tävlingen eller bara bygga för att det är cool. Hur gör man då? Hur kommer man in till den här vår Minecraft-server? Vet du, det är jag inte helt säker på nu. Det kan vara att man måste fråga FSU eller någon.
Det finns på coastland.fi finns det säkert i alla fall. Det finns det nog. I alla fall de här instruktionerna hur man gör. Det här är någon sorts båt. Kan man gå in i den här båten också? Här finns nog någon lucka. Vi ska se vad det finns under däcket. Är det bara du som kan flyga omkring eller kan alla göra det? Spelarna kan nog också, för i det här creative så blir det så mycket lättare sen att bygga om man kan lite flyga runt i sin så här, så annars måste man ju då ta något bygga under sig och hoppa upp och laga sådana små torn att man kommer uppåt. Så att alla spelare här får nog flyga fritt och röra på sig. Vem är det här som vi har här? Faktiskt. Faktiskt imponerande. Som sagt, coastland.fi, om du ser på det här och vill vara med, så far in. Och nu ska vi ta, vi fick här för en stund sedan en liten inblick i e-sportscenen i Åboland. Och snart kommer vi att gästas av Österbotten. Så häng kvar! Och nu borde jag ha med mig direkt från lokal-tvns förlovade land Malax. Ungdomsarbetaren, mångsysslaren, e-sportaren Kristoffer Nykopp, välkommen med! Vilken härlig introduktion! Ja. Och jag måste nog faktiskt erkänna att jag nog faktiskt hamnat fast ett par gånger på sjuk lokal-tv som du så fint läst upp här. Ja, det är fantastiskt roligt. All reklam är bra reklam. Absolut, absolut. Hej, du är en av de bärande krafterna bakom föreningen Malax IT. Hur ser e-sportscenen ut i Österbotten för tillfället? E-sportscenen är faktiskt helt bra här uppe i Österbotten. Att PGCL-ligan som nu har hållit på ganska länge här med Pargas-gänget, så vi har nog alltid haft med ett österbottningslag som har varit med där och tampat, så att inte hänger vi alls långt efteråt, även om vi kanske inte alltid har nått finalen där, men att vi har nog flera bra lag hit upp och som riktigt kämpar på. Så ja, det är på uppgång. Vi väntar bara på att VPS eller Jarro eller någon ska skaffa ett e-sportlag under sina föreningar. hur är det så här, känner ni alla varandra där, eller är det så här varje kommun skilt för sig, eller finns det en så här helt gemenskap liksom i Österbotten, hela Österbotten? De som spelar lite mer casual, så är lite vanligare, mer för att ha skoj, så där är kanske lokala lag att man sprider inte ut sig så herrans mycket. Men snabbt inser man ju som i vilken sport som helst att ska man lyckas nå toppen så måste man plocka lite av de bästa spelarna, och då händer det ofta att man får röra sig utanför kommungränserna och språkgränserna också nu som då, att svenskan och finskan så blir ganska snabbt i engelskan där. Okej. Finns det av den här österbottniska talkoandan med i Malax IT också görande där? Ja, den lever nog vidare. Sjukt härligt att vi faktiskt kan hålla på med fortfarande efter snart 18 år. Vi har snart 20-årsjubileum, så då ska vi nog ha pompa och ståt här upp. Vi ska hoppas att corona har gått och lagt sig då, så vi kan köra på att talkoandan lever vidare då ännu. Men att det är nog roligt att se att det lockar även yngre garden. 18 år, det är en lång tid. Hur ser du att det har förändrats, den här er verksamhet och spelande överlag så här de senaste 18 åren? Det här med att faktiskt vara med och tävla och att göra det som lite mer professionellt, det har ju nog väldigt mycket vuxit fram den senaste tiden. När Twitch har blivit stort, YouTube, e-sporten i världen har blivit mycket större, så nu smittar det av sig neråt också. Och alla de här som nu faktiskt vill komma på evenemangen så vill komma dit och vara bra.
vilket har fört med sig då istället nackdelen att de som inte satsar så hårt så kanske inte alltid kommer för att de känner att de andra är så pass bra. Så att lite på gott och ont där, men nu har vi alltid gått till det bättre nu. Hur kommer man över den här tröskeln? Jag själv så spelar inte så där jättemycket, speciellt inte de här stora spelen så spelar jag inte som just Counter-Strike. För jag känner att den här nivån är så hög att jag har en kompis som är väldigt duktig på Counter-Strike. Senast jag spelade Counter-Strike med honom så jag hade ett helt arsenal med vapen. Och han hade en kniv och han dödade mig. Bara, jag hade ingen chans. Och det är lite så här att man känner inte sig så motiverad att komma med sen om tröskeln blir för hög. Hur gör ni för att alla ska känna att de kan komma med? Drömmen är ju att lyckas få med så pass många deltagare som man kan ha i en proffsliga och en amatörliga. Det är ju lite samma sak som inom vilken sport som helst. Man har olika divisioner på allting. Så att det finns en division som passar just dig. Nu ska vi ju komma ihåg att e-sporten så ska ju inte bara gå ut på att man ska bli känd och man ska vara bäst och man ska få pengar och allting ditåt. Det handlar ju om att man ska få utöva ett intresse som man tycker om och som får en att må bra. När det inte får in att må bra mer så då måste man ju fundera att det är faktiskt rätt sak att hålla på med. Så en del byter man kanske spel eller så gör man helt enkelt någonting annat. Hur är det, vad tycker du själv om att spela? Jag älskar att spela, men det är mitt tävlingsinriktande som driver mig och mitt spelande. Jag har spelat fotboll hela livet, jag gillar basket, jag gillar styrkelyft, allting där jag kan pusha mig själv. Och e-sporten så kom ju väldigt snabbt med där då också. För det handlar ju egentligen om samma sak. Samma som på fotbollsplan. Man är ett lag som spelar mot varann. Man vet vad vissa kan göra. Vissa kan göra si och så där. Och vissa kan göra si och så där. Man vet var man är dålig och var man måste bli bättre. Och allting ditåt. Men den stora utmaningen med e-sporten som jag ser. Så är att när man gör det via en skärm så här. Så den här irritationen som kan bygga på inombords. Man får det riktigt ut den. I vanlig idrott. Så kan du endera sparka du din vattenflaska eller så går du upp på plan och kör lite ännu hårdare och får ut den här som du bygger upp. Men där måste vi hitta e-sporten hur man ska lösa det när man blir irriterad. Det ser vi också på matcherna som spelas. Om det börjar gå dåligt så då blir det en psykisk grej. Då sitter det i huvudet. Och på en vanlig fotbollsplan kanske du bara kan köra hårdare. Men egentligen inom e-sporten så är det ännu svårare. Där måste du gå tillbaka och andas och köra om. Vad brukar du göra om du är i en sån situation? Du spelar och det går dåligt och du känner den här frustrationen som kanske gör att du spelar sen ännu sämre. Vad har du för tips om någon känner att okej, nu går det dåligt och jag måste göra någonting åt saken? Om jag går och dör snabbt i en runda och jag blir flyförbannad så kan jag sitta och pilla på telefon och kolla på någon video eller någonting. Bara för att stänga av huvudet, så se på någonting annat fram och tillbaka eller skicka någonting åt någon. Att den där lilla pausen på en halv minut, en minut, så gör man någonting annat. Man kan ju förstås inte gå därifrån och börja ha några yogasessioner. Men i alla fall att man funderar över vad som händer, hur man ska göra annorlunda och sen försök kom överens med sig själv att okej, nu gör vi ett samma misstag, nästa runda börjar från noll. Det låter som en bra taktik. Jens pratade också om att det har blivit allt vanligare med just att speciellt på toppnivå när det finns elit e-idrottare att det blir vanligare med psykologer och det blir vanligare med kostråd och man liksom följer med hur folk sover. Har ni någon så här, gör ni någonting för att liksom pusha folk att komma ihåg så här saker också som att det är viktigt att äta bra och sova och så vidare? När vi hade möjlighet att ha lokala evenemang, vårt stora evenemang som vi har här i Malax i Pixnehallen så heter det Encounter. Där pushar vi nog alltid för att folk ska gå och sova. Vi försöker ha bra sovutrymmen. Vi försöker erbjuda mycket mat, alternativ. Och vi gör schema så att man ska ha en möjlighet att gå och sova. För att
nu vet vi ju det nog att hur man funkar utan sömn, och det funkar ju inte. Och med dålig mat, som Mokeponi sa här tidigare i intervjun också, att deras gifflar och kaffe så funkar inte riktigt i längden inte. Nej, det gör det inte. Men hur har det märkts på något vis när du sa att folk nu är mera, folk är bättre, folk vill vara bättre, folk vill vara bäst, folk vill kanske göra det helt professionellt där spelande. Så har ni sett en förändring där, att folk också tar sådana här saker på större allvar bland spelarna? Märks absolut på de här lokala evenemangen igen, att de som kommer dit för att vinna, så de åker hem över natten. Okay. De som kommer dit bara för att få uppleva den här landfilisen, vara upp hela natten, drick cola, ät snask, häng med kompisarna. Så de tävlar ju där om vem som kommer vaken längst, och sen så ligger de och sover och man på sitt tangentbord istället. Men att de är ju inte där då för att vinna någon turnering, de är bara där för att få uppleva stämningen. Okej, okay, precis. Men det är säkert också bra på ett sätt att få uppleva stämningen också. Ja, alltså är ju ett par gånger i året. Ja. Man ska inte se på det här nu att oj nej, nu åker de här till Pixnehallen där och sitter framför skärmen hela helgen och när det är nog inte bra, inte de äter cola och glass och allting. Lilla vännen, alltså är ju som julafton för dataspel att få komma ut. Och vad är nu bättre än att få komma ut när man som dataspelare ofta kanske sitter ganska mycket hemma framför skärmen. Ja, man är jättesocial, man har kompisar via Discorden och allt annat. Men att träffa människor fysiskt så här går ju inte att ersätta med någonting. Så var glad när kidsen, ungdomarna vill åka på LAN-party. Ja, absolut. Men nu, så som du redan sa tidigare, så har det inte varit möjligt. Hur har er verksamhet påverkats av det rådande läget med pandemin? Ja, nu är det ju självklart en hård nit nu, men som tur var så har vi ju våra älskade Pargas Gaming Community som ganska snabbt och naturligt så slog vi våra kloka huvuden ihop och hade ju vårt West Coast Land här i 2020 i slutet på året, så att, och här kommer vi att göra igen också. Corona på det sättet så har ju inte varit sån panik för vi som är inom e-sporten, för vi kan ju fortsätta med vår verksamhet. Och de som är intresserade av att sitta med datorn, så de kan ju fortsätta. Där faller det ju bort då istället en bit att man kanske inte tar pausen som man behöver. Så där kommer den stora utmaningen. Den här sociala biten, den lider inte så mycket. Men det här att röra på sig, få frisk luft, vil ögonen, allt sånt har ju förstås fallit bort. Det har det säkert fallit bort för många andra också, inte bara gamers. Men där har ni märkt någon sån en ökning bland spelintresse? Jag skulle kunna tänka mig att under det senaste året så folk har varit hemma ganska mycket och inte haft möjlighet att fara på evenemang och kanske vissa hobbyn som inte alls har andra hobbyn som har ordnats. Har det här skapat nya gamers? Det har absolut skapat nya gamers, och det ser vi jättebra här nu på Discord-kanalen som vi använder. Vi använder oss faktiskt av samma Discord-kanal när vi ordnar vårt evenemang här före årsskifte, och då hade vi kanske 150 stycken som var in på den kanalen. Nu när vi slår ihop oss med er så mitt i allt så är vi 300 på kanalen. Så att väcker ju nog folk. Samma sak att vi har 16 lag nu i CS. Alltså Mokeponi räknar ju redan upp hur många vi hade, men typ om vi har 300, 200 i CS, Twitchen 150, Tarkov som vi har spelat idag så är 4, Minecraften har vi 20 stycken, League of Legends har vi spelat så där har vi 40, YouTube-kanalen har 50, så är det snart 500 personer här som har varit i farten, och när vi höll på för årsskift så är vi runt 150-200, så att de har börjat byggas på under hösten och nu hittar de evenemangen, så nu börjar de som kom igång. Hur det där, som sagt, ni samarbetar en hel del med Pargas gaming community. Finns det också en rivalitet där? Liksom Åboland mot Österbotten. Ja. Ja, jag minns nog när vi spelade showmatchen mot dem i CS när Mokeponi fick smak på min sniper rifle. Kommer aldrig att glömma bort det. Och faktiskt så har vi från Malax IT-förening utmanat PGC på en mångkamp i friidrott.
Okay. Jag ska försöka se så fort det här corona lugnar i sig lite ifall vi hittar en neutral plats typ i Björneborg eller någonstans att vi kan träffas och se lite Västnyland där mot Pampas vad som händer. Ja, hoppas det här också kan streamas sen live, för det vill jag gärna se. Alltså, det måste dokumenteras, alltså. Sjuk lokal tv ska nog. Hej, tusen tack Kristoffer, och ha det så kul med streamandet idag. Yes, tack, ha så kul själv, så ses vi en ny gång. Yes, tack. Vi ska gå vidare i programmet. Som jag redan tidigare har pratat om, så pågår det en stor turnering i Counter-Strike just nu under Coastland, och klockan 21 då är det den stora finalen där 1000 euro står på spel. Och jag tänkte att vi skulle ta en närmare titt på spelet i fråga. Här kommer lite godbitar faktiskt från Pargas-gängets serie PGCL. Kicker hoppar upp här på Roskisen, ångrar sig i sista sekund. Här kallade jag i förväg att hoppa på Roskisen, men det kom lite flashar att ta varje emot från Aina här, så så blev det icke. Kolla på det där då, några nya smoke jump peak vinklar. Alltså han är så stabil, de kan inte fake peaka han. Jag bara plockar dem på löpande band. Han har ätit bra julgröt till frukost den här. Kicker 3-4 och det kommer Ace på kommande här då. Deagle. BAM! Uti. Uti. Hyvä. Nyt hollet på A också. Ska det vara en till flawless runda? Det är bara korven kvar. Ja. Där är det. Flasharna regnar in bakom och nermejad. Ja, vi är redan. Krabbi i röken där någonstans. Skari är lite sugen på. Jag har varit djupt här, smyga mellan rök och eld. Så, ja, där hittar han vinkeln till sist på bort bänglar. Och nu går visa han någonting, upp i connector på komman. Sen får inga liv av han ändå. Oj, uppe på av i trippel redan är det folk också. Alltså det här var konstig runda. Det här var kaotisk runda, men ser ut som Backup Boys får en plant nu ifall Emils håller sig ett. Ja. Mm. Här de plantar mot den, ja okej, den där. Bra plant mot gropen. Bra utility igen. Men de hinner inte backa av och ta en efterplant. Nu är det bara Ray kvar. Och där faller också han. Och diffusen går in. Alltså det är så. De gjorde så bra take på, men de hann inte liksom backa av och ta postplant positionen. De ville säkert backa ner i rampen eller något sånt. Men det fanns inte dit. Tid. Det var lite friendly fire då tydligen. Ja. En nade som tar bort lite hål. Och samtidigt försöker de komma ut igen. Ivy här. Och för scout tag. Det går Otto, han challengear ändå, fast han vet att han är i underläge. Oh. Korven. Han tänker ändå, han vinner den duellen. Det är inte sant. Och får in en träff. Där en till träff. Två bara till två nu. Kvar. Hur kunde det där inte träffa? Och så en kvar. En mot en. Oj, delta split hinner vi. Du får ta korven då. Okej. Okay. Oj, vad vi är bra. Nej, han tog det! Vad hände? Ta Mokemon i picken när jag jumpspottar, farty apps och pigar säkert checken mid. Men där är ju de alla och de får ner honom! Oj, oj, oj! 5 second mid och du måste nog rotten komma snabbt från PGC-sida. Och Belse, snabbt Belse tar ner en, Elvis tar ner Elvis. Två. Oj, vad gör han? En tredje. Man kan nog inte riktigt få acen här, men 4 kills för Elvis i apps. Vilken kärnspelare den där rundan. Håller lite ifall det var kaveri som kom in. Vad får en frag där med låga HP? Han också... Och oförsiktigt hoppat av Donk. Han såg skallen och skulle han bara ha väntat lite så skulle han nog ha klarat sig. Nu har vi 1v2 läge för Rasse. Planten går ner. Norty förlorar den där fighten. Oj nej. Nu skulle det vara med Delta Split. Jag fick spela och köra förresten. Sådär ja. Inga, blir det några rundor till fillers här? Inga, Rasse denier det där. Ta den 1v2-klutsch. Nu ska vi sätta upp lite. Där såg vi lite från Pargas-gängets serie PGCL. Och vi ska fortsätta snacka Counter-Strike. Vår nästa gäst, han är en riktig Counter-Strike-veteran. Med oss direkt från Sverige. Linus Glans, välkommen med. Tack så mycket Simon. Hej Linus, hur är läget där? Det är bra, men det är
vad ska man säga, det är stressigt att vara småbarnsförälder, det är väl allt jag kan säga. Ja, det kan jag förstå. Hur är det själv då? Ja, det är riktigt, riktigt skönt här. Jag följer med till stream och snackar med intressanta gäster, så jag klagar inte. Och nej, du, man kan ha det sämre. Absolut. Du är faktiskt en intressant gäst, för du undervisar på gymnasienivå i Counter-Strike. Stämmer det? Stämmer bra det. Hur blir man lärare i Counter-Strike? Ja, oj, vill du ha den korta eller den långa versionen? Mitt emellan kanske? Mitt emellan. jag är utbildad gymnasielärare, men i ämnena svenska och historia. Men sen hade jag sån tur att för en 4,5 år sedan ungefär så dök där upp en tjänst på gymnasieskola i Växjö som då skulle starta en e-sportsprofil. Och det tyckte jag att jag var rätt person för att ta hand om. För jag har spelat CS sedan 2001. Så att jag har några års erfarenhet av spelet, och då tänkte jag att med min pedagogiska bakgrund då och som utbildad lärare så skulle jag väl vara ytterst lämplig för att råda det projektet, och jag fick det jobbigt som tur var. Så just nu så är det 4,5 år sedan jag fick världens bästa jobb. För de som inte känner till Counter-Strike Global Offensive, ja, hur skulle du förklara det? CS är ett otroligt taktiskt spel där du måste kombinera snabba beslut och med väldigt höga mekaniska färdigheter i hur du liksom med aim och positionering och hela den biten. Men framförallt så skulle jag säga att det är ett spel med otroligt snabba beslut man behöver ta, och det är väl egentligen behållningen. Man tittar på spelet, tycker jag också, att se framförallt de här exceptionellt smarta spelarna när de spelar. Det är det jag tycker är behållningen med spelet. Och kortfattat då, om man ska bara dra spelets förutsättningar, så är det ju enkelt förklarat att man är 5 stycken försvarare av 2 stycken bombplatser på kartan och 5 stycken som anfaller. Och båda sidorna har liksom sina taktiska grunder man måste förhålla sig till, kan man väl säga. Counter-Strike har ju funnits länge och har väldigt, väldigt länge varit en av de största, eller det största e-sportsspelet. Vad krävs då för att bli bra på CS? Jag skulle säga att det som många bortser från, alltså framförallt om man tittar på den, alltså de typen av ungdomar som jag undervisar i tidigare, så mittersta tonåren, och när man kanske precis har börjat få lite fäste i spelet, att känna att men det här vill jag nog satsa på, så skulle jag säga att den främsta grejen man missar, det är att analysera sig själv och träna på att titta på sig själv och titta på repriser av sina matcher. Många ungdomar idag, de som spelar och har fantastiskt många timmar i spelet. Mångt fler timmar än vad jag har i Global Offensive. Men de använder kanske inte tiden så mycket till att reflektera och titta på sig själv. Att titta på en match och se, okej, vad gjorde jag för bra saker? Vad gjorde jag för mindre bra saker? Vad behöver jag tänka på? Utan de kör och de kör och de kör. Och då utvecklas man inte riktigt lika snabbt, skulle jag säga. Hur är den här scenen, e-sportscenen i Sverige, så där allmänt? Det var snack här tidigare om just tränare till exempel. Att det borde vara mer organiserat. Det här att hur man, så här som sådana som spelar fotboll, de har en fotbollstränare, men sådana som spelar datorspel gör det oftast för sig själv och lär sig själva, men just gör det kanske inte lika bra. Alltså, jag skulle säga att alltså det har blivit bättre i Sverige, och det är på rätt väg, framförallt med satsningar som att man har en svensk elitserie, kan man väl säga, som riktar sig mer mot lagen som är lite up and coming. Det är en plattform för spelare som är på väg. Tittar vi på till exempel Ninjas in Pyjamas då, Sveriges kanske främsta lag tillsammans med Fnatic, så deras senaste tillskott kommer liksom från den vägen, att ha spelat i elitserien, upplockad av NIPs ungdomslag, och sen 2 månader efter den annonserades så blev man plockade man upp en av spelarna i A-laget, så att säga. Så att det börjar bli en mer röd tråd i hur man resonerar kring ungdomsspel. Men det behöver fortfarande bli betydligt bättre. Och en grej är väl att man behöver ta in e-sporten liksom lite i värmen. Och framförallt i det man kallar för Svenska Riksidrottsförbundet.
För då hade man börjat kunna organisera det på gräsrotsnivå på ett helt annat sätt. Och kunna ha coacher och guider och tränare på de lägre nivåerna och för de yngre spelarna. För jag tycker det är inte bara det här med att utvecklas i spelet, utan det är också hur man beter sig på servrar och på nätet och fogas lite i en mognad och så här som saknas. Jag har åtskilliga exempel på spelare som jag skulle tro skulle kunna varit proffsspelare idag, men som inte fått coachning och guidning förrän senare, eller för sent så att säga, innan de... Så att det var svårt att bryta mönster för dem, skulle jag säga. Hur om man, som jag, bara spelar några gånger CS, hur ska man börja? Vad har du för tips för någon som är en amatör? Hur kommer man igång? Alltså jag skulle säga att som amatör så alltså det absolut enklaste är väl egentligen att försöka hitta 4 stycken som är på kompisar eller som man känner eller som man lär känna, och att man startar ett lag. Nu kommer han lite nostalgitrip på den tiden när jag var ung och när jag spelade, så funkade det ju CS som så att du kunde inte spela en match om man inte var 5 stycken och sökte en match. Nu är det uppbyggt på ett annat sätt, att det är bara att klicka och så kan du spela en match. Men då tränar du inte in dig i teamplay, och det är så otroligt mycket teamplay i CS. Och du formas istället till en individualist. Och det har sina fördelar, men det har också väldigt mycket nackdelar, för det är framförallt svåra mönster att bryta. Så jag skulle säga att det enklaste är att börja spela på en plattform. Antingen så börjar man spela MM, eller så finns det liksom olika plattformar, framförallt i Sverige i form av e-sportal. Det tror jag man kan spela från Finland också till exempel. Där man kan börja lära känna folk och spela med folk och försöka att hitta en kärna av spelare som man spelar med hela tiden. Tusen tack Linus och Kans, att jag fick snacka med dig. Det var det lilla, Simon. ha en fortsatt trevlig kväll. Lycka till. Detsamma, ha fortsatt bra. Detsamma. Vi ska gå vidare här. Hej då. Vi ska gå vidare här i streamen. Vi har redan varit lite inne på det här ämnet om att folk tar spelande på ett större allvar nu. Tidigare det finns fortfarande den här stereotypin av att gamers har en väldigt ohälsosam livsstil. Man äter dåligt, man äter skräpmat och energidrycker och så vidare. Men sådana som håller på med e-sport på hög nivå, så för dem är verkligheten en helt annan. Och forskning visar på att e-sportare på elitnivå, de utsätts för liknande typer av fysiska påfrestningar som traditionella elitidrottare. Bland annat lika höga nivåer av kortisol som en raserförare. Deras öga-handkoordination är snabbare än hos en pingisspelare som är kända för att ha väldigt, väldigt snabb öga-handkoordination. Och pulsen är ibland upp så högt som 160-180 slag i minuten, vilket är lika mycket som hos en maratonlöpare. Vi kommer snart att få besök av en e-sportsveteran, Kenneth Kenu FHR Lehtinen, som berättar mer om vad hälsa och välmående, hur viktigt det är med hälsa och välmående när det gäller e-sport. Men innan det så ska vi ta med vår egna personal trainer Benjamin i streamen. Under den här streamen kommer vi att få lite tips på hur man kan röra sig, hur små övningar man kan göra för att hålla sig i skick. Om man gamer mycket eller om man studerar och jobbar hemifrån och har suttit en hel del den senaste tiden. Så nu ger jag ordet över till Benjamin. Morgens, kiva att vara med. Som e-sportare så blir det ju väldigt mycket stillasittande. Och därför skulle det vara väldigt viktigt att då när man inte spelar skulle röra på sig och stärka kroppen desto mer. Och därför ska vi nu gå igenom några rörelser du kan göra där hemma. Häng med! Ready? Here we go. Okej, vi kommer att börja med lite uthållighetsövningar. Alla kanske inte har ett hopprep där hemma, men alla har en nätverkskabel. Så då kör vi igång med lite uppvärmning och samtidigt uthållighetsträning. Med uthållighetsträning så förbättras syreupptagningsförmågan, och det betyder ju att också hjärnan får mera syre om man hålls skärpt.
just någonting som en gamer behöver vara. Sen en lite tuffare rörelse. Så det där skulle kunna vara en burpee. Har ni testat den? Härifrån ner till golvet, upp igen. Häng med. Och sist, men inte minst, kunde vi köra lite klassisk skuggboxning. Uppercut. Raka slag. Krok från sidan. Och det här kan ni köra 3 varv, 1 minut per rörelse. Och kom ihåg, håll dig i form. Prestera bättre som en gamer. Tack säger vi åt PT Benjamin för lite tips hur man kan röra på sig. Vi kommer få flera tips senare idag under den här streamen. Men nu så säger jag hej åt Kenneth Kenu FHR Lehtinen. Välkommen med. Hej, hej. Tack, tack. En e-sportsveteran, kan man säga så? Veteranåldern börjar ganska låg, men det där. Fast jag är lite babyface och är ändå 35 år gammal. Så just det. Jag har hunnit se en och annan sak inom e-sporten. Hur det, just när vi pratar om veteran och den här åldern, visst är det ganska så här låg ålder som e-sportare pikar på? Ja, exakt som du säger. Det finns ju mycket spelare av alla åldrar och vi har mycket spelare. På en halv gamer, mitt projekt som spelar i 40-50 års ålder, men den där absoluta piken som du säger, de bästa spelarna är nog där omkring 20-25 skulle jag säga. Hur är det med den här eviga frågan, är e-sport idrott, en riktig sport? Det är en bra fråga. Jag skulle säga att det finns många paralleller där i alla fall. Att om du kontrollerar pulsen och din andning och om du överlag är i skick och kan hålla en bra prestanda i en lång tid så där är åtminstone någon motsvarighet som finns också i idrotten. Du har, om jag förstått rätt, så har du spelat NHL ja. som ditt främsta spel. Hur kom du in på det? Det är en bra fråga. Jag har alltid velat vara hockeyspelare och jag ville vara hockeymålvakt och som vi kanske vet så är hockey inte den billigaste sporten att spela och jag blev inte kanske så stor heller som man skulle kunna bli den där NHL-kärnan, men jag vet inte. Jag har alltid gillat hockey, följt med hockey och sen var det naturligt att börja spela icehockey och Blazer Steel på gammal Nintendo och sen bytte man till Super Nintendo och så vidare. Och hockey har alltid varit nära hjärtat. När blev det så att du började tävla i NHL? Det är en bra fråga. Första finska mästerskap jag minns var på Hartwall Arena 2001. Det är liksom riktigt första det där gången jag spelade super på allvar. Det gick inte så bra, men jag har 2 finska mästerskap silver ändå från 2011 och 2016. Hur har det här NHL som spel utvecklats under den här tiden? Jag kommer ihåg att jag också spelade en hel del NHL i min tid. Jag kommer ihåg, jag tror att vi hade NHL 98 eller någonting sånt. Och där fanns det en sån här teknik och man åkte så här snett från över blå linjen så åkte man snett och höll upp den här så att man ska skjuta och så åkte man fram och så släppte man den och så var det alltid mål. Ja, stämmer. Hur kunde man tävla? Hur kunde man tävla så här inom NHL då när det fanns så här buggar? Och hur ser det ut idag? No, det var nog ganska game breaking bug som man säger. Som tur var inte tävlingsscenen så stor då att det där. Annars tycker jag det var grymt bra spel 98, men som du säger, slapshot i botten och ja. Åker åt sidan så blev målvakten på plats. Det var förstörde det, men nej, alltså visst finns det ju vissa mer effektiva sätt att göra mål och så vidare, men det som är positivt nu för tiden i alla fall det är att man det där så
med bra försvarsspel så kan man täcka nästan allting. Så det är inte lika game-breaking som förut. Och sen har vi flera spellägen idag. Förr i tiden var det bara 1-1 och nu spelar vi bland annat 6-6 var alla killarna på isen styrs av människospelare, så det blir liksom inte lika mycket fast vid vad datorn håller på med utan vad alla utespelarna håller på med. Så 6-6, det finns någon som spelar målvakt alltså? Absolut, också? Absolut. Det är någonting jag inte själv är bra på. Man måste ha jättebra tålamod och hålla sig på plats och det är inte för någon som far fram och tillbaka. Jag har en sån här bild av idrottsspel, som NHL och FIFA, som att de är inte så populära bland gamers. Så här riktiga gamers spelar just så här League of Legends och de spelar CS och så vidare. Medan NHL och FIFA och sådana spel är mer så här casuals som spelar det. Känner du av något så här inom den här gaming-communityn att det finns något sånt? Jag skulle inte säga att vi har haft något problem eller fights med någon över det här. Jag vet att det finns ju garanterat den här PC Master Race. Ja. Människorna som tänker så, det är helt okej, det är inte för alla. Och absolut, konsolspel och NHL och FIFA och så vidare, de är ju jättelätta att komma in i jämfört med typ LOL och Dota som till exempel. Jag vet att det här är superpopulära och bra spel, men jag bara inte själv sett mig in i det. Och att förklara det till någon som inte alls håller på med spel är garanterat svårare än att förklara hur ett ishockeyspel fungerar. Men där finns sen också den motsvarighet, den liksom kanske negativa sidan, att det finns riktig NHL. Sen om man snackar CS kanske man skulle kunna rekonstruera med någon paintball eller något sånt här, men League of Legends, då är vi redan liksom så djupt inne i spelvärlden att det inte finns några motsvarigheter. Vad tror du att lockar folk till att se på gamers som spelar NHL istället för att se på NHL? Det är en bra fråga. Och jag skulle inte vilja säga att de är exklusiva. Jag skulle säga att 90, det här är ingen statistik, men 99% av de som spelar så garanterat följer de också med ishockey. Men ja, visst. Ska vi säga att nu under coronatiden när det inte fanns några hockeymatcher så såg vi en stor boost på folk som tittar på våra sändningar för att det var närmaste hockey du kunde komma. Så det finns liksom den sidan. Men garanterat, om det kommer en Stanley Cup-final och vår final samtidigt så kan det hända att intresse finns att kolla på riktiga grejer. Men sen från spelarnas sida så tycker jag det är fint att det finns ganska låga kostnader jämfört med att spela riktig hockey. Det finns, du behöver kanske inte åka till ishallen 5 gånger i veckan och du behöver inte vara 1,95 lång och liksom, du kan sitta i rullstol och spela som vi har i vår community som spelar riktigt jättebra och de har ingen möjlighet att spela i verkliga världen. Så från spelarsidan tycker jag det är fantastiskt, men bra fråga faktiskt. Mm. Hur är det med det här, dator eller konsol? Vad är det som gäller? Eftersom NHL inte har kommit ut på PC sedan 2009 så måste jag säga konsol i det här fallet. Jag förstår att det är en ganska känslig fråga. Men inget fel på datorspelarna för det. Hur blir man när du sen... När du är så inne i ett spel, när du har liksom valt, man kan ju inte vara topp idrottare i alla spel. Mm. Så hur visste du att liksom, NHL var ditt spel? Har du någon gång haft den här känslan av att jag skulle kanske vilja bli bra på CS eller jag skulle kanske vilja bli bra på LOL eller något annat? Ja, nu spelar jag CS någon gång också, men för mig personligen är skillnaden där att om någon gör mål på mig i NHL så vill jag lära mig att bli bättre. Jag vill fundera ut hur jag ska förhindra det i fortsättningen. Och om någon 14-årig tar livet av mig i CS så vill jag bara stänga av spelet. Jag vill inte sätta in den tiden. Jag kan inte riktigt förklara, men jag har bara haft ett intensivt förhållande med det här spelet sedan jag var typ 12 år gammal. Vad krävs då av en spelare att spela på just den här elitnivån som du också har spelat på? Det beror kanske lite på spelläge för att just i 6-6 så behöver du inte nödvändigtvis vara bra och göra mål. Du kan vara målvakt eller du kan vara back och du kan ha ett bra sinne för spelet. Och sen i 1-1 så tar du mer ansvar sen för alla områden. Men
för att vinna så ska jag nu säga att det gäller att hålla sig lugn. Tro att man alltid kan komma tillbaka vad än som händer. Och förstås att träna och nu för tiden som jag skulle säga som har ändrats från typ 10 år tillbaka är det att nästan alla toppspelare streamar och du kan gå in och kolla hur de spelar. De antingen villigt eller motvilligt ger de ju sina tips på hur man spelar bättre så nivån stiger hela tiden och man lär sig av varandra. Vad krävs det då av en så här elitidrottare utanför spelet? Vi har ju snackat en del om just kondition och kost och så här. Ja. Är det något som du har också, på hur stort allvar har du tagit det när du har spelat och tävlat på hög nivå? Jag skulle säga att jag spelar själv innebandy, poor man's hockey som man säger. Och det där, för mig har jag nog märkt att det här liksom hämta mycket liksom just hur man läser spelet, fast det är olika idrott men det att du vet lite var alla rör sig och hur det lönar sig spela taktiskt, så det finns den sidan och sen att du inte är jättetrött hela tiden och eller får några hemska, vad heter det, hittar inte ordet men motsatsen till sugar high typ att du, yeah. Du först äter socker och sen far du helt och blir sugar low, there we go, det var svårt. Men ja, för mig personligen under min karriär inte så stor skillnad. Jag kommer dock ihåg 2016 i finalen som kom på Yle 2. 120 000 tittare hörde jag senare. Så jag fick nog höra om min förlust efter det. Men det där minns jag att jag satsade på. Det var en 10 timmars dag av NHL. Och finalen började efter typ 9-10 timmars spelande. Och den dagen så satsade jag mycket på att inte dricka energidrycker och äta hälsosamt och så vidare. Det kan hända att det hjälpte mig sen fram till final i alla fall. Vi ska faktiskt fortsätta med dig Kenneth om en liten stund. Yes. Men nu så ska vi få lite kostrådgivning. Kanske om man vill byta ut energidrickan så har Marta förbundet något annat åt dig. Hej! Det här är Martaförbundets version av e-sportarens smoothie, en väldigt näringsrik och enkel dricka som ni kan ha mellan era spel. Och för det kommer ni behöva en mixer, om ni saknar det så går det stavmixer att dricka var. Och för det som vi använder idag är vi har yoghurt, vi har bärmix, vi har apelsiner, vi har bananer. Ja, där såg vi Martaförbundets smoothie. Hur såg det ut, Kenneth? Det såg jäkla bra ut och sloganen var ännu bättre. Absolut, absolut. Hej, ännu lite om NHL. Hur stort är NHL om man snackar om specifikt e-sport? Kan man leva på att spela NHL? Mycket få på toppen kan göra det. Alltså vi har ju NHL. Alltså ligan NHL som har gjort sina turneringar var man kan prizepoolen ligga på ungefär 160 000. En av våra spelare och min kompis Erik Ekitammenpää vann $50,000 okay. För ett par år sedan. Och om man tar en 50 000 per år så visst lever man på det. Så där för övrigt så är det ganska topphevigt de här tävlingarna. Så om du vinner konstant så då kan du leva på det. Och sen beror det förstås på hur bra du är på budgetering. Men det som jag mycket satsar på och nhlgamer.com är då att skapa den här världen var man kan spela mer allvarligt och om pengar också. Så vi har då till exempel under ungefär 3 år eller sen slutet av 2017 så genom olika tävlingar som har spelats genom vår plattform så har vi gett ut ungefär 130 000 euro. Okay. Och sen kommer där på då från NHL och så har vi haft San Jose Sharks, Washington Capitals och Columbus Blue Jackets som har kommit ut med sina egna turneringar bland annat. Så det håller på att växa. Men
ännu idag så skulle jag inte lämna det där studierna. Utan okay. göra det då, tillsammans med studierna. Hur kommer man med i den här serien? NHL Gamer? Ja, vi har ju en massa ligor och jag tror inte tiden räcker till att gå igenom dem alla, men förutom att vi kör finska mästerskap och svenska mästerskap och en massa lokala mästerskap så har vi vår ECL-liga som är då Europamästerskapet. Finalen spelas förresten nästa veckas fredag och lördag. Välkommen in och titta på twitch.tv/nhlgamer då klockan 8. Men vi har då 5 stycken olika nivåer i ECL, så det finns en nivå för alla klassspelare, så fast du skulle vara riktigt medbörjare, vad heter det? Nybörjare heter det. Nybörjare i spelet så kan du börja spela där och sen kan du ta dig steg för steg. Det finns promotions och relegations där på vägen, så det är bara att komma in på nhlgamer.com så kommer man med. Tusen tack Kenneth för den här intervjun och lycka till med turneringsarrangemangen. Stort tack. Vi ska få lite flera övningar för oss som sitter här. Vi är tillbaka med lite styrkeövningar till PT Benjamin. Morgens! Nu kunde vi gå vidare med lite styrkerörelser. Och det här är sådana rörelser som ni kan göra där hemma. Vi kunde börja med knäböj. En rörelse som stärker framförallt främre låren. Så ta luft i lungorna och försök pressa det ner i magmusklerna. Och sen sjunker man ner i ungefär 90 graders vinkel och därifrån upp igen. Framifrån och från sidan. Behöver man lite extra vikt så kan man till exempel ta sin dator, hålla den ovanför huvudet och sjunka ner. Sådär ja. Sen följande rörelse. Armhävning, det kan man till exempel göra mot ett bord där hemma. Stärka framförallt bröstmusklerna och armarna, triceps. Håll magen spänd, höften fram och så sjunker man ner. Borden uddar bröstkorgen och där pressar man ifrån. Och en sista rörelse för de raka magmusklerna. Fällkniven. Den kan man göra på golvet. Man går ner. Armarna bak, fötterna fram. Och sen vänster fot, höger hand ihop. Och andra sidan. Och man kan också göra båda samtidigt. De här kan ni göra där hemma. 10 repetitioner per rörelse och igen 3 varv. Kämpa på! Tack PT Benjamin igen för rörelserna. Jag skulle göra dem annars här i studion, men här är ganska varmt så jag tar dem sen efteråt. Vi ska gå vidare. Spelande på datorer, konsoler och mobilen, det blir allt vanligare och det har blivit en betydande del av samtidskulturen också. Men det är främst unga som spelar och hur är det, har de vuxna, den äldre generationen koll på vad det handlar om? Finns det en generationsmur helt enkelt inom spelande? Det här ska jag diskutera med vår följande gäst. Hon är doktorand inom pedagogiska vetenskaper och hon skriver nu en avhandling om identitetskonstruktion i spel och sociala medier. Välkommen med Matilda Ståhl. Tusen tack. Tack för att jag får vara med. Det är kul att du är med. Hur är läget? Det är riktigt bra. Det heter lite kallt här i Vasa, men varmare idag än tidigare. Ja, det är bra. Här i studion kan jag säga att här är det inte kallt. vilken är din egen bakgrund när det gäller spelande och så här e-sport? Spelar du mycket? Jag spelar nog, men jag spelar faktiskt offline-spel mest själv. Så det har varit den kanske största utmaningen då jag tog mig an det här projektet att försöka förstå e-sport lite bättre. Att helt enkelt förstå vad det betyder att spela online och att spela tillsammans. För att själv spelar jag mer kanske liknande spel, men som sagt mest offline-spel, RPG, den typen av spel. Kan du lite förklara om din avhandling, att vad är det som du forskar i?
ja, det ska vi se vilken version vi tar. Egentligen handlar det om det att hur vi framställer oss själva online. Att det är egentligen det jag är intresserad av. Och det här är något som har varit ganska luddigt för många tills corona hände. Och då plötsligt så måste vi alla fundera på hur vi framställer oss online. Hur, vad heter det, ser vi ut när vi är med på en, vad heter det, en livesändning till exempel. Och det vi har tittat på så är till exempel just i det här fallet som gäller e-sport, så att hur man framställer sig själv online i då CS, som det råkar vara det här sammanhanget. Alltså vad heter det, vad är det för verktyg man använder? Att finns det någonting annat än, för ofta handlar identitet i spel om avatarer, men jag tänkte att kanske det finns någonting i till exempel CS som hur man framställer sig själv på något visst sätt. Kan man styra det i CS? Så det är det jag har tittat på. Vad har du kommit fram till? Hur lyfter folk fram sin personlighet? Sin personlighet. Ja, det var helt på olika sätt. Det är det vi kommer fram till, att det är egentligen att det finns lika mycket sätt, eller liksom olika sätt att hantera det där på samma sätt som det finns individuella skillnader på hur man är annars. Men till exempel så ser vi allt från sådana konkreta verktyg till skins och stickers. Och det kan man då använda för att både visa att hej, att jag är en konnoisseur som vet vilka skins som är fina just nu. Till att till exempel använda, vad heter det, stickers för att uttrycka humor. Att liksom, vad heter det, var någon som har döpt om sitt vapen till instant eye cancer för att det var så fult. Och liksom den typen av, vad heter det, uttryck. Men sen också handlar det om hur man i gruppen liksom uttrycker sig. Att man vill vara en kompetent spelare och visa det åt sina medspelare. Att liksom, att jag är nog kompetent och hoppas kunna liksom bevisa det med sitt sätt att prata. Ja, jag tycker det är intressant hur det är så att det finns sådana som identifierar sig jättestarkt som gamers. Men sanningen är den att de allra flesta spelar. Jag spelar själv också en hel del, men ändå skulle jag inte säga att jag är en gamer. För det känns på något vis som att man måste spela mer allvarligt om man ska få vara en gamer. Hur skulle du profilera en typisk gamer? Det där, jag läste faktiskt just, eller jag ska försöka skriva fram det här, min avhandling, och det, vad heter det, många sidors text som jag ska försöka besvara här nu. Men det som jag tänker är intressant är det där, jag läste en text idag om att vem är en riktig gamer? Och där tänker jag vi kanske behöver fundera, att det är också fundera på vilka spel som vi ser som riktiga spel. Att är det faktiskt så att det är bara shooters och RPG som, vad heter det, är riktiga spel, eller är också mobile games riktiga spel, och då därmed är då en person som spelar dem en riktig gamer. För som du säger att egentligen så, den här studien visar att finländare, så jag tror det är typ 80% som spelar någonting digitalt. Men jag tror inte att kanske alla av dem identifierar sig som gamers. Utan det, då är frågan att vinner vi någonting på att vara väldigt sådär hårda med vem som får vara en gamer? Eller är det kanske någonting som, ja, frågan är att vinner vi någonting på det helt enkelt? Jag kommer att tänka på den där ena sommaren då vi alla spelar Pokémon Go. Och det var det ändå som att alla var gamers då helt plötsligt. Mm. Ja, det är sant. Eller ja, det är frågan. Jag tror att alla var, om man tittar, alla var spelare då. Men att, ja, då är men att människor hade kanske inte, jag klarar av att kalla sig själv på gamers. Och där tänker jag att då finns det någonting med den här liksom subkulturen som spelaren då kommer från. Att det har varit en, liksom, en subkultur, någonting som har varit kanske lite, det har inte varit mainstream helt enkelt. Utan någonting man kanske är lite som är stolt för att man är lite nördig. Men sen plötsligt så kommer alla börja spela Pokémon, så då vill man lite vakta det där. Att jag är nog gamer före Pokémon kom. Så att på det sättet, att det finns någonting där i en stolthet i det, tror jag. Hur ser könsfördelningen ut inom dels spelande i allmänhet och dels inom e-sporten? Mm. Det är en bra fråga. Jag har faktiskt inga sådana exakta statistik på det, men jag tänker ju att överlag om man ser på de här stora turneringarna så är det ju främst män som är, vad heter det, vad heter det, syns i bild och sådär. Det finns ju enstaka kvinnor och här och var, men att det är väldigt få. Och sen är det väldigt ofta, så har jag noterat att de kvinnor som finns så får också liksom lägre prispotter. Och sen, om det är ju som helst liksom en kvinnlig turnering. Men sen också har man noterat att de tenderar att det blir, fokus blir inte på deras spelande, utan fokus blir på deras liksom könstillhörighet. Att, åh, här är kvinnliga spelare, inte så mycket fokus på att de är spelare. Ja, ett av de absolut mest populära spelen bland unga i Finland är fortsättningsvis Fortnite. Och det, både risker och möjligheter med spelande så diskuteras flitigt, speciellt då kanske bland just föräldrar. Hur tycker du som forskare, att om man själv är förälder till ett barn som spelar Fortnite kanske varje dag, hur ska man förhålla sig till det?
Jag har råkat ha min närmaste kollega Fredrik Rusk, så är också förälder som spelar Fortnite med sin son, så jag passar på att fråga honom liksom hur han tänker kring det här. Och det han sa var att mycket så jobbar de med det, att, som jag hörde att ni diskuterar, jag har hört på den här sändningen av och annan under dagen, att ni pratar om det här med att hantera liksom ilska eller hantera frustration. Och det är någonting som de jobbar mycket med tillsammans, så de spelar tillsammans och funderar att okej, att nu vann vi inte, men vad gör vi då? Liksom att, går man och surar eller kanske man kan andas en stund? Så det tänker jag. Att, och i den ideala världen så skulle alla barn ha en vuxen som de får spela tillsammans med. Men att det som han sa att kanske främst alla kan göra är ju att prata spel. Är ju att liksom ställa frågor. Man kan ju diskutera det här med att hur hanterar man känslor även om man inte är, vad heter det, med där i spelvärlden. Så kan man ju diskutera det oavsett. Att det är ju samma sak som att hantera en förlust i en fotbollsmatch på ett sätt. Tycker du att fler föräldrar borde spela med sina barn? Ja, det tycker jag. Absolut. Men sen är det ju, vad heter det, verkligheten är ju inte att det är möjligt. Men jag tänker att ett steg ett, men kanske åtminstone titta på en stund, att se att vad är det som händer där, att försöka förstå det. Och jag brukar uppmana liksom föräldrar att ställa frågor, att diskutera. Det är åtminstone ett steg ett, att det inte blir ett som en mur, att spelet blir bara det där liksom saken som blir ett problem i familjen som påverkar mattider och så vidare. Utan att det faktiskt kan vara någonting som man kan prata om som något annat. Vad säger du att är de största riskerna när vi pratar om tonåringars spelande? Mm. Jag tänker att de största riskerna där är, vad skulle det vara? Det finns ju förstås med allting. Det är liksom de som, risker blir ju det om det är en människa som inte mår bra i övrigt. Det här, vad heter det, jag ofta pratar om spel och liksom det positiva med spel. Så är ju att då är det liksom, antas det ju att du liksom mår bra i övrigt, att du sover ordentligt, du äter ordentligt, du sköter skola eller jobb eller vad det är för någonting du gör, och sen att du liksom sköter ditt liv i övrigt, och då finns det jättemycket positivt med spel. Men risken blir väl kanske om spelet får en för stor roll, att det liksom går ut över det där och du annars inte mår bra, då kan det finnas risker. Så att ja, att se till att det faktiskt är en del av en balans, det kanske är största risken sådär som i helhet. No, jag tycker att det ändå kanske lyfts upp för ofta bara riskerna. Så vad säger du som nyttan i spelande? Oj, det finns massor som är nyttan. Vad heter det? Det finns, vad heter, forskningen visar på många olika sätt att det är ju allt från vad du spelar. Från till exempel, vi har skrivit en artikel där vi ser att det finns mycket massor med kommunikation och liksom samarbete. För att veta vad dina liksom medspelare och vad de håller på med i CS till exempel, så behöver du ju kunna göra en bra call-out, att du behöver kunna veta liksom vad du ska säga och vad du ska göra enligt den call-outen. Så det är massor med kommunikation egentligen, men också ledarskap. Men sen kan man tänka spel som inte icke-sportsrelaterade spel, så finns det ju allt från sån här etiska ställningstagande. Det finns mycket spel som gör att du behöver reflektera över vad tycker du att på riktigt är viktigt, att vem, om man har möjlighet att påverka vem som lever eller dör, att vem väljer jag då, vad betyder det för? Vad säger de mig om mina värderingar? Ser du risker i att spel allt mer blir helt den här monetariseringen, heter det, av spel blir allt större, om mikrotransaktioner pratas det väldigt mycket om? Det tänker jag framförallt att det är ett problem med, jag pratar ofta med lärare om spel, och då många gånger så vill de ha gratis spel, att de vill ha liksom spel, så om de ska använda spel i undervisningen så får de inte kosta. Och då blir det, kommer det ju en annan problem, jag tänker, då finns det de spel som är gratis så har ju en annat sätt att liksom få in den där pengen, och då är det till exempel då med, vad heter det, mikrotransaktioner eller med reklam eller sånt här. Och jag tycker att det är kanske mer problematiskt att vi tar in det i skolan än att vi har köpt ett spel, ett indiespel för 3 euro. Att det är något jag tänker vi kunde prata ännu mer om, att vi tar in marknaden på det sättet i skolan. Tusen tack Matilda för att jag fick prata lite med dig, och väldigt intressanta grejer som du har forskat i. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Hey, vi ska gå vidare här, och till näst så tycker jag att vi ska ta och kolla lite hur det går i vår Minecraft-server. Tillbaka i Minecraft-hörnan. Hej Oskari. Hej. Hur är läget? Det är bra. Den där byggen har gått mycket framåt. Och det har, där var det så tidigare tomt ut, så tycker jag att den här speciellt fint. Alltså det är en svensk-finländsk karta, vilket jag tycker att det i sin
simplicitet så är det ju helt briljant. Faktiskt. Och riktigt liksom... så här geografiskt korrekt och visar var det finns ja. Finlandssvenskar. Någon har koll helt enkelt. Kyllä. Det är de som ännu vill få med och kolla in vår Minecraft-server och vara med i tävlingen. Det är alltså en tävling där man kan göra någonting som förknippas med Svensk Finland på ett eller annat sätt och så kan man vinna fantastiska priser. Få in på coastland.fi så hittar du instruktionerna hur du får med i den här Minecraft-servern. Vi har två Moomin-hus redan som vi har fått se. Ja, den här tycker jag att det är mycket detaljer på den här för de har lagt ut snusmumriken och alla karaktärer. Och, faktiskt. Och liksom, här är morran hit på bakgården, vilket är, wow. Vilket är också ganska... Fantastiskt. Ganska impressiv. Ja, hela den här isspåret efter... Ja. Efter morgon. Alltså, det är nog liksom, det är alltså superbra idéer som när jag flugit omkring här på mappen så har det nog varit helt jättefina idéer som folk har haft och sån kreativitet att det har varit jättekul att se på det här och det kanske lite avancerar på mitt byggande sen när jag går hem och slår igång Minecraft så har jag kanske själv något lite bättre idéer än förut. Det här Moominhuset har också den här stegen som Moomin klättrar ner för ibland. Ja. Det är alltså otroligt. Jag tycker att det är så fint med Minecraft som ändå grafiken är ju väldigt simplistisk. Det är väldigt fyrkantigt. Ja. Men ändå så ser vi såna här jättedetaljrika projekt här. Jag tycker själv om det att den är så här ett simplistisk och liksom det är inte för mycket på gång på en gång och så här att det är ganska liksom ja det är simpelt men sen finns det ju massor med mods och sånt här som folk installerar som man får jätterealistiska skuggor och realistiskt vatten och allt möjligt sånt här att det är liksom ju bättre dator man har att spela på så desto mer kan man installera sen allt möjligt att det ser mer realistiskt ut och det är också en aspekt av det här spelet som är helt supercool att sen när man moddar och bygger så här snusmumriken tält har de också lagt hit vilket är nice snusmumriken är min favorit därifrån. Jag tycker att om någon håller på med sådana här mods så tycker jag att det borde ju nog vara någon som gör nu Moomin-karaktärer till Minecraft. Det är ju det som saknas här, att man ska få dem att se ut som Moomin-karaktärerna. Visst är det så att när det här började så var det allt bara tomt, platt mark i princip? Ja, på den här servern är det som kallas för en superflat, att det är bara liksom platt och gräs hela det här området och sen förändringarna som har gjorts hit och allt som har byggts och alla berg och grejer som man ser sån här. Så det är allt av spelarna som, och alla träd som är planterade och sån här. Så det är allt av spelarna som har gjort det under dagen här när de har varit i sina rutor här. Att det är också små saker som man inte tänker på så att marken är höjd härifrån. Ja. Några nivåer uppåt, så det har varit helt platt från början. Och sen är det liksom, allt det här är så att spelarna har gått runt och tagit spaden i vacker hand och liksom och byggt berg och sånt här. Att allt det här är liksom handgjort på det sättet här nu under dagen, vilket är imponerande. Och vinnaren i den här tävlingen, den kommer att publiceras på FSUs Instagram, så du kan redan nu få in och följa @FSU_FI på Instagram. Där kommer vinnaren att dyka upp. Och ja, kan du fara in? Jag är lite nyfiken på den här stora grottan som är där i mitten av hela den här. Det här. Att kan man fara in dit? Och hur djupt kan man gå? Det är mörkt. Det är lite mörkt bara. Mörkt och dystert hit, men tror att spelaren har bara byggt upp det här berget så här och lämnat det tomt på insidan, men där har man ju en möjlighet, man kan ju fast flytta in dit eller bygga något annat guld där. Och
som sagt, alla de här små detaljerna, också alla blommor vi ser, de är också dit planterade, eller har de varit där från början? Ja, nu kommer jag inte ihåg om det är på en superflat att om det här långa gräset och blommorna är där eller om det är planterat. Jag tror att det kan vara så att det också är planterat, att man har gått runt och lagt det där. Där, där var något som Zacharias Topelius. Oho. Har någon farit in och tagit reda på hur Zacharias Topelius barndomshem eller någonting ser ut och byggt en modell av det, så är det nog väldigt imponerande. Det är tavlor. Det är nog liksom någon har lagt material hit och liksom det är nog detaljerat. Ja. Det är ju ett, det är ju ett hem. Ja, det är ju det som är en av de fina grejerna med det här spelet är att man kan liksom lägga jättemycket uppmärksamhet på alla små detaljer som man fifflar med och liksom sånt här, att det jag själv tycker om att göra lite sådana emellanåt sådana här modeller av olika, olika riktiga platser och sådana här, och sen att jag är inte super liksom tålamodig med att bygga så stora saker så jag har laddat ner nu någon gång sen sån här liksom realistiska när någon har byggt Hogwarts. Det är en av mina helt, helt favoritgrejer att gå omkring i Hogwarts i Minecraft. Att det låter bra. Få in och kolla Minecraft-servern, alltså coastland.fi och Instagram fsu_fi. Där så kommer vinnaren att publiceras sen när tävlingen är avgjord. Nu får vi bort från Minecraft-världen till någonting helt annat. Vi får inte heller tillbaka till first person shooter-spel eller NHL. Nu så blir det någonting mer skrämmande. Det blir skräckspel. Det går liksom jumpscares nu att jag går runt hörnet här och här ploppar han upp. Så då ska jag ju liksom bajsa ner med. Men det känns som att det har varit så mycket sånt heller. Det är bara liksom... Han trillar i vägen som vi säger. Nu antar jag att jag inte får gå ut här för att... Reasons, hallå? Hallå, hej. Så det... Okej. Alltså vad är det där? Jag ser honom inte ens och så mitt i allt så är han bara där och ser som... Jag vet inte om det här upp eller ner. Är det tvättmaskin som är i obalans? Ja, spelet som vi såg ett klipp av där så heter Phasmophobia och hon som spelade heter Victoria Sneezing Ovaries Linder och är evenemangsansvarig på Malax IT-förening och ja, Victoria med mig just nu. Hallå, hör du mig? Hallå, hejsan, hör du mig? Absolut, det hörs hur bra god kväll, som helst. God kväll. God kväll, hur är läget? Hör du, det är riktigt bra, riktigt bra, riktigt. Mellow, lugn kväll, så att jag kollar CS här nu hela dagen och äter lite pizza och sådär, så det är riktigt gött. Ja, låter som en bra kväll. Jag måste börja med att fråga. Sneezing Ovaries, var briljant namn. När, var, hur kom det namnet till? Då, jag har en tendens, jag nyser väldigt exceptionellt som vi säger så. Okej. Så och en gång så nös jag så hårt så det tog ont i mina äggstockar och det var där. Därifrån kom det och därifrån lämnade det. Jag tycker det är fantastiskt. När jag har spelat så har jag alltid varit tråkig. Det har alltid varit någon användarnamn som på något vis härstammar från mitt namn i alla fall. Och det känns som att det är för sent att byta nu. Men Sneezing Ovaries, briljant ja, namn. Jag har logo där också till mitt brand. en äggstock som håller i två AK:n. Ja, jag sa det, det var en snygg logo. när började du intressera dig för spel? Oj, hördu, min storebror hade med att spela CS, eller Half-Life kanske det var på den tiden, det var 6 tror jag. Okej. Okay. Det var brorsan som introducerade mig i tidig ålder, så fastnade jag nog direkt.
Och du tycker, som vi sa, helt tydligt om att spela skräckspel. Vad är det som lockar? Tycker om det kanske fel ord. Ja, jag gör samhället en tjänst och spelar skräckspel så att andra får ta nöje av min misär. Men annars så är jag nog en FPS-spelare, first person shooters, det är nog det är min grej. Okej. Men hur är det att spela skräckspel? Vad är det som lockar? Är det bara det att när du streamar på Twitch att det är bra content eller det är väl liksom... nästan främst det. Ja, det är så mentalt jobbigt att spela skräckspel. Det är jättetungt. Det är fine då man gör det lite nu som då, men att sitta och rola det här hela dagarna ändå skulle nog vara superjobbigt. Det förstår jag inte hur man så klarar av. Men det, man får challenge sig själv lite nu som då. Så. Är du en sån här människa som tycker om skräckfilmer också, eller? Ja, visst. Okay. Så det finns kanske någonting i den här adrenalinkicken av att bli skrämd? Jo, nej, absolut, absolut. Nu är det ju lite roligt, mest hemskt. Hej, spelet som vi just sa ett klipp av, nu såg det spela, heter Phasmophobia. Kan du berätta lite om det här spelet? Grejen är att vi fick det inte riktigt att funka. Då vi hade streamen senast så tänkte vi att vi inte skulle köra ett story-based skräckspel utan köra någonting snabbare med mera jumpscares och dylikt. Och så hade vi kanske gjort lite dålig research för det här. Vi fick det inte riktigt att funka där Plasmophobia. Det hände liksom ingenting. Jag bara sprang runt omkring och försökte hitta någonting som skulle skrämma mig, men det dök aldrig liksom upp. Så där i efterhand så verkar det som att Phasmophobia skulle funka bättre som multiplayer. Man kan vara flera spelare där. Okay. Och likaså så spelade vi också Slenderman efteråt och då var det lite samma jotto. Först en massa springande och så bara mitt i allt dog jag. Så var det där och så var okej, nu börjar vi om. Okej. Det är faktiskt en av de värsta jumpscares jag har varit med om i mitt liv när jag spelade Slenderman för första gången. Det var säkert första gången jag spelade något skräckspel och jag var inte beredd på det, kan jag berätta. Vilket är det här mest skrämmande spelet du har spelat? Oj, Outlast tror jag. Outlast 1, det var nog superjobbig. Outlast 2 var nog också. Det är också där psykisk horror, väldigt sådär att du har något stort som kommer och jagar dig och du måste springa iväg och du måste öppna dörrar och så vet du fastnar och det är bara fruktansvärt. Har du, jag fick testa här för något år sedan så här VR-skräckspel. Har du spelat sånt? Det har jag faktiskt inte, men det ska vi absolut borde göra för vi har ju VR-utrustning i IT-föreningen så det är absolut någonting som vi borde göra. Ja. Kanske till nästa gång kan vi prova att köra VR-skräckspel. Ja. För ni ser det jag faller också så blir det extra pinsamt. Du kommer också att streama lite senare ikväll efter Counter-Strike-finalen. Vad kan vi förvänta oss då? Hörru, det ser ut som att det blir ett spel som heter Visage. Det är också ett sånt här liksom, psykotiskt skräckspel. Du är inne i ett hus och så ska du då lösa så kallade pussel och ta dig framåt och hitta grejer. Och så medan du då försöker komma igenom det här då. Gör dina så kallade missions så kommer du saker fram och ska mörda dig och hoppar och det. Ja, det såg inte alls något trevligt ut så det tror jag blir jättebra. Det blir underhållande för alla oss andra. Det hoppas jag. Hej, du håller på med att streama en hel del på Twitch också. När började du med det? Och vad fick det? Jag streamar faktiskt inte något mer. Okay. Det är nog nästan 3 år sedan som jag var aktiv. Men jag streamade ungefär ett år då. Det var nu främst för att det var roligt och först spelade vi mest Fortnite och sån här saker med. Men det var mest en rolig grej bara att spela med kompisar och det var ingenting seriöst. Och då kom det också upp den här idén att vi skulle göra sån här scream streams med skräckspel och det var väldigt uppskattat. Det tyckte folk att det var jätteroligt så det var därifrån framkom den idén. Hur är det där i Malax IT-förening? Finns det många olika sorters spel? Vi har pratat mest om de här väldigt stora spelen den här kvällen. Vi har pratat lite om Counter-Strike, lite League of Legends och så vidare. Men finns det också plats för så här lite mindre spel? Just skräckspel och så vidare?
Jag skulle säga att vi i IT-föreningen har väldigt bred sådär spelbakgrund och spel som vi spelar nu. Det är som, vi är liksom divided i olika grupper egentligen. Jag och Koffe, Kristoffer Nykopp till exempel, vi spelar främst Escape from Tarkov. Det är det vi sätter vår tid på. Men då spelar folk också jättemycket annat som Path of Exile. Det you name it. Det allting finns där, så allting välkomnas. Ja, för de flesta andra som vi har pratat om så har ändå funnits också en sån här tävlingsmoment, en tävlingsaspekt i dem. Men det kanske finns det horrorspel som har också så här tävlingsaspekt på något vis? Ja, vad ska jag svara på det? Det är ju som single player oftast när det kommer till horror. Det finns ju nog de här, vad heter det, Seven Days. Då man ändrar, man blir ändra jagad eller så är det som jagar. Så det finns ju också multiplayer-versioner av det. Men det känns kanske inte som att det blir riktigt samma tävlingsinriktning där. För man vill som egentligen bara överleva och sådär. Ja, jag är svårt att säga. Jag har spelat bara single player-skräckspel främst. Så jag har svårt att svara på den frågan sådär egentligen. Okej. Okay. Hur det, du som ändå har lite erfarenhet av Twitch och så här streamande, så har du några tips för folk som nu sitter och funderar på att kanske man borde börja streama lite på Twitch? Konsistens, man måste vara, alltså, ha ett schema, tror jag är främsta det viktigaste, att du alltid streamar samma dag, samma tid, så att folk kommer ihåg när du finns på Twitch. Till exempel visst, för jag alltid till morgonkaffe så lägger jag alltid på en Twitch-stream från första början. Jag vet alltid vem det är som spelar direkt på morgonen, så man alltid har någon att kolla på när man dricker morgonkaffe. Så jag tror det är främst det, och vara liksom aktiv med chatten och tala med människor är också en viktig aspekt. Vilka är några av dina favorit-streamers då? Jag kollar mest kanske på, som jag sa tidigare, så vi spelar mycket Escape from Tarkov, så det blir en del Escape from Tarkov på Twitch också. Så jag har nog Landmark, nog min favoritstreamer där. Så har jag en dude som heter Chief, han har en världens supersexy mustasch, så han brukar jag också sitta och kolla på. Det är nice. Så det är främst dem. Okej, okay, men alltså ikväll efter Counter-Strike-finalen, då så kan man gå in på coastline.fi och följa med den här streamen. Då så blir det mera skräckspel. Jag önskar dig stort lycka till ikväll. Tack så mycket. Är du nervös? Vad är du mest rädd för så här? Vad är det som skrämmer dig mest? Jag tror jag dock streammässigt så är jag mest rädd för att det kommer att vara för svårt, eller som svårt att man fastnar på någonting och så blir man bara irriterad och kommer inte vidare. Så hände det faktiskt när jag spelade det här VR-spelet. Det skulle vara jätteskrämmande, det var jätteskrämmande stämning i början, men sen så förstod jag inte hur jag skulle plocka upp en nyckel för att öppna första dörren. Så jag behövde en typ som kom och hjälpte mig med det. Men sen efter det så gick det bättre. Precis. Ja, men jag hoppas också att chatten kan hjälpa mig sen om jag fastnar på någonting. För det är någonting som jag inte förstår, så kan jag vara obvious för någon annan. Så det är liksom. Vi får hjälpa varandra. Tusen tack Victoria Sneezing Ovaries Linder från Malax IT-förening. Ni ska inte missa när Victoria streamar skräckspel senare idag efter den stora Counter-Strike-finalen. Men före vi släpper iväg här på och kollar på den här stora Counter-Strike-finalen som börjar om 6 minuter, så ska vi ännu få lite tips som är lite kanske stelnackade ännu. Vi har fått under den här streamens lopp så har vi fått redan många fina tips av vår PT Benjamin. Här kommer ännu några fler. Morjens! Vi tar och fortsätter med lite rörlighetsträning. När man sitter stilla under långa tider så blir man ju väldigt orörlig och styv. Och därför krävs det att upprätthålla kroppens rörlighet genom olika typer av rörelser. Vi kommer nu att gå igenom 3 stycken. Först går vi ner på huk. Försök hålla hela fotbotten i golvet. Och så börjar man föra vikten från ena foten till den andra. Här kan man föra också knä fram och tillbaka eller utåt.
All right. Sen följande rörelse, någonting för handlederna. Man kan sätta händerna mot ett bord eller mot golvet och sakta börjar man föra vikten från ena handen till den andra. Så här. Och sen sista rörelsen, någonting som stretchar baklår framförallt. Och även ryggen. Försök sträcka på benen, håll dem raka, hälarna i golvet. Och sträck också ryggen så rak som det går. Håll här en stund och sen sjunker man ner. Och spänn baken och magmusklerna, bröstkorgen fram. Och på nytt. Så där. De här rörelserna kan ni testa en minut per rörelse och tre varv. Och kom ihåg, håll er i form. Prestera bättre som en gamer. Stort tack till PT Benjamin. Vi ska komma ihåg dina tips. Det är bra att komma ihåg att lite röra på sig emellanåt. Det har säkert blivit bekant för många under det här senaste året att det är bra att ta lite pauser, stiga upp, röra på sig lite. Jag har fått ett program tvångsinstallerat till min jobbdator som påminner mig om att röra på mig alltid nu och då. Först hatar jag det, men det är bara att ge efter och sen märker man att det kan vara bra att lite stiga upp och röra på sig emellanåt också. Klockan, den börjar närma sig 9, då kickar den stora Counter-Strike-finalen igång. Det är 1000 euro som står på spel. Jag börjar säga tack och adjö för min del. Tusen tack för alla som har varit med under streamens lopp. Tusen tack till alla som har byggt fantastiska saker på vår Minecraft-server. Ni kan få in på FSU:s Instagram ännu, FSU_FI. Där kommer vinnaren i den stora tävlingen, Minecraft-tävlingen, att publiceras sen när det är avgjort. Och jag vill tacka Finlandssvenska ungdomsförbund för att man ordnade det här. Och tack till alla gäster som jag har haft med här. John Kronberg från Pargas Gaming Community, Jens Brännback, Minecraft Oscari, Linus Glans, Kristoffer Nykopp, Victoria Linder som jag just snackade med, både från Malax IT, Kenneth Lehtinen och Matilda Ståhl. Det var en väldigt intressant kväll. Jag har fått lära mig en massa om finlandssvenska gaming-scenen. Jag hoppas du också har lärt dig någonting nytt och att du har haft det kul under den här streamen. Jag säger tack för mig och för er alla som tävlar i Counter-Strike-finalen som börjar om 2 minuter. Stort lycka till! Hej då!